matkustajat. Tämä on tärkeä terveystiedote. Pyydämme säilyttämään turvavälin, pitämään huolta hyvästä käsi- ja yskimishygieniasta ja käyttämään maskia. Jos epäilet koronavirustartuntaa, ota yhteys COVID-19 terveysinfopisteet. Thank you.
Säkerhetsavståndet sköter om god hand och kosthygien och använder mask. Om du misstänker att du smittats med coronaviruset, gå då till covid-19 hälsorådgivningsdisken mellan ankomsthall 2A och 2B. Res inte för kök. Gå till covid-19 hälsorådgivningsdisken mellan ankomsthall 2A och 2B. Res inte för kök. Respiratory hygiene. If you suspect you may have contracted the coronavirus, please go to the COVID-19 health information point between arrivals hall 2A and 2B. If you are
hyvä matkustaja. Tämä... Hyvä matkustaja. Tämä on tärkeä terveystiedote. Pyydämme säilyttämään ulkomäärin pitämään huolta hyvässä käsi- ja yskymishygieniassa. Hälsaavståndet 17 god hand- och hostidier och använd mask. Om du misstänker att du smittats med coronaviruset bör du gå till covid-19 hälsorådgivningsdisken mellan angångshall 2A och 2B. Res inte om du är sjuk. Dear passenger, this is an important health announcement. Please maintain a safe distance to others, ensure good hand and respiratory hygiene, and wear a mask. If you suspect you may have contracted the coronavirus, Joo, aivan.